sent igen. Va? Backa! Jag vill inte skada dig. De är som zombies. Vi är som marionetter. Någon använder en skärma för att kontrollera dem. Vi kan inte skada dem. Speciellt inte Kai. Shenmue! Virvelvind! Har du roligt, Jane Armor? Det har jag i alla fall. Och vi har precis börjat! Wow! Det här är inte bra! Bayou! Tigerslag! Jag inte var jag, tror jag att jag hade fått panik. Vem försöker jag lura? Jag får panik! Okej, vi är alla överens om att det måste vara den röda lorden. Men hur gör han det? Är det där en fågel? Om det är en fågel så är jag en tekanna. Det är en flygande distraktionsmackapär. Malik Melkis drönare. Will styr den säkert. Jag vet hur vi hittar dem. Töm batteriet så flyger drönaren tillbaka till den som styr. Zuchway! Fenixflamma! Visa vägen, din dumma drönare! Hon tömde batteriet! Ganska smart, faktiskt. Va? Vad är det som händer? Den ser ut att flyga tillbaka hitåt! Rätt igen, och falkögda ledare. Den återvänder till sin laddstation. Precis här. Din dåre! Oh. Du får fixa det här! Jag måste fokusera på att göra mina handskar större! Hörru, ditt röda kräk! Jade Armor! Nu ska du få möta min marionettarmé! Inte du lite för gammal för att leka med dockor? Ville du hämta skärvan? Kom och ta den! Förlåt, herr! Det här är den vänligaste stil jag någonsin sett! För vänlig! Snälla, bli inte arga på mig för det här! Fokusera på skärvan! Jag menar, vad har de här människorna någonsin gjort mot mig? Shadow! Stoppet! Dags att kalla in seniorklassen!